Innan vi drar igång den här videon vill jag bara säga att jag och L22 har en fet geo just nu på 50 000 V-bucks. Så länken finns i beskrivningen för att kunna delta i den geoen. Vi kommer rolla om en vecka, alltså på fredag nästa vecka. Live kommer jag göra det, så missa inte det, det kommer bli grymt, det kommer bli nice. Så vill ni delta, länken i beskrivningen, då är videon, let's go. Yes, hello pass, så är det ändå någon gillebok. Ja, välkomna ska vara ni, det var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen, surfplatta, mobilen, you name it, så är mer Fortnite här på kanalen. Och i dagens video så kör jag ett solo game. Fast i det solo gamet så vinner jag, nu spoiler jag vinner legit med ett enda HP hörni. Så kolla igenom hela videon så får ni se liksom när jag får ett HP och bara smattra allting. Nu kommer alla säga, oh, men du får inte ett HP, men mannen, det är ett HP fast det är liksom armor. Så ni får se liksom hela videon, kolla igenom hela videon. Dra också jättegärna en like på videon om ni vill se mer sån här. Det är jättekul att få likes, det är liksom det vi vill ha. Det är liksom det som betyder att vi har gjort en bra video, liksom att ni tycker om det vi gör liksom. Så dra en tumme på videon, det är skulle få det. Jag får aldrig gå igenom videon, ingen mer skitsack. Let's go. Hugg, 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 hugg. Förresten, alltså Dragge, du ska bara veta saker. Om du kommer hit ska du få veta sak. Bara mina vänner sen. Alltså det är helt sjukt. Det är sjukaste saker som har hänt mig så länge. Ja, inte sjukaste saker, men det är ganska nice sak. Alltså ni kommer få veta, det är nice alltså. Det är en riktigt nice sak. Jag fick ett mail om det nyss upp. Han har shotgun, man använder den inte. Okej, okay, vi säger så. Det går inte att bygga där brorsan, det går inte att bygga där. Oj. Ah, det var meningen, fett smart. Det var smart då. Det är två här alltså. Han har en bra shotgun eller? Nej, han har fan inte. RIP. Men vadå, var det ingen till här eller? What? Jo, det var det visst det. Full armor, vet du. Full armor. Full armor, brorsan! Det går inte så. Nice, alltså det är liksom fan. Eller musjävel alltså. Nej, vill jag bli full? Vill jag bli full? Nej, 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 nej. Fan, har vi 5 kills? What the fuck? Okej. Okej, då säger vi så. Kan du föra rankstream, men du har varit lite full mannen. Långt ifrån brorsan.
Det tar tävlingen. Länk i beskrivningen, mannen. Tryck in länken så deltar du där bara. Easy peasy. I will follow you. I will follow you. Ta på musik. Oj, högt va. Jag kan ta mig ner nu. Jag kan inte tabba ner nu, brorsa. Ja, då är Akas Ove Sundberg. Snackar om brorsan. Jag är typ definitionen av inte han liksom. Skicka Aleborg snap. Varför det? Alltså skickar det till dig för? Fan. Du ska screenshot den här chansen, mannen. Trigger. Håll käften, Agge. Håll käften. Axe på mig i största såsen här i alla fall. Jag har hört att den här är bra. Så där ja. Be careful. Spara den bättre innan. Är det så? Be careful what you wish for. Eller fan säger man. Let's go. Du använder du bindings? Ja du, mina bindings är ganska helt fucked up, du vet. Ja, vem var det som hade secret flickvän då? Raje, din jävel va? Nej. Det var det. Eller tjej menar jag. Tjena kungen, tjena mannen, här är bra där. Geo in nästa vecka. Måste vi ta hela handen, ja det är den alltså. Du, det kommer starka saker snart hörni. Det kommer snart hörni. Trust me alltså. Jag måste typ ha den där kanske, jag gör så här så kanske. Liksom det känns som att inte hänger med. I alla fall idag känner jag mycket piggare i alla fall innan igår alltså då fy fan vad trött jag var alltså på livet. Det såg så jävla hårt alltså. Gade Coach, what's up man? Hello. Nej, jag vill inte ha en sådär heller. Alltså fan, ska jag ha den då så eller? I will follow you. Apor mysiga. Är det så? Varför är den grå? Grön kanske minns här. Hallå.
Nu kan jag köpa den grejen borta, nu kör vi. Nu så kör vi, tryck shot. Yeah. Så jag vet inte, jag ska ha den här jävla grejen alltså. Så jag ska ha en sådär. Kung. Kung eller kung, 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 kung. Kannas in i cirkeln. Min sub heter Savage heter den. Den heter Savage min friend. Självkoppla, ja, man har såna veckor, man har såna dagar, alla har såna dagar, alla, det går alltid dåligt bra. Man har sina dagar liksom, så är det bara. Hatar verkligen det här vapnet, så det är så jävla bajs. Sådär då, skål hörni! Alltid bara, be careful! Jag vill här. Nice, bra spelat. Jag kommer att följa dig. Celebration that come on. Du har en chans mot mig, är det så mannen? Du är jävligt bra på att spela alltså. Jag suger dock skit på att spela, men Du är skitbra på att spela. Tro mig mannen. Tro mig brorsan. Tro mig. Så fan vad drygt att det är just här. Typ folk gömmer sig här typ bara. Men vad har hänt? Är det Rasmus som har kört bilen här? Vad fan Rasmus? För helvete sicken. Fan jävla bajs auton. Sämst ändå. Jag köpte cider idag faktiskt. Det är cider. Timer då. Eller jag brukar alltid lägga cider då. Men ändå. It's always cider my friend. Du.
Hej, hej på dig, ja. Kul att du kom och kampade för sådär. I will follow you to the end, to me. Ja, launch pad. Det behöver bli mer trap som man ska kunna göra trap-grejen. Här är en disk som vi mötte innan ju. What? Hur kan inte han vara död? Wow. Nej. Åh, oh, mitt HP. Alltså, va? Åh, herregud.
Jag har ingen campfire. Vad gör jag? Jag dör inte med armen ner här va? Nej, tror inte. Eller? Nej, kan fan inte göra. Blommorna är i träd någonstans. Under mig kanske. Åh, nej! Ah! Han dödade mig själv. Boom! GGVP! Jag håller på att döda mig själv men... Vinner med 1 HP. 1 single. 1 HP boys. 1 HP. Se det igen. 1 HP, okej? 1 HP. Bra spelat alltså. Fan vilket gött game. Jag tänkte först bara, nej nu är jag död. Nu har han en heavy machine gun eller någonting. Du, nu är det, alltså jag bara, nej, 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 nej. Sen bara, boom! Oh! Vinner med 1 HP. Och nu när jag gettar beauty kommer folk bara, alltså du vann inte med 1 HP, du hade ju armor också. Men det är fortfarande 1 HP, okej? 1 HP, 1 HP, okej?